Jaha, sitter vi här med Felicia då. Jaha, vad gör du här på Djurtorget idag? Jag är här dels för att jag har föreläst, men sen också för att titta lite grann på alla hjälpmedel som finns. Och sen har de ju även en testa på area här som man kan testa olika parasporter. Ja, då håller du på med ridning i vanliga fall. Men är lite sugen på någonting mer kanske? Ja, och då tänkte jag att det var ett utmärkt tillfälle att kolla lite vilka sporter som finns. Och jag har varit lite inne på tennis, och det ska man göra i eftermiddag, så då hoppas jag att jag kommer att testa på. Men annars har vi lite andra saker här. Ja, vad är det du vill ha ut av din idrott, har du sagt? Det jag tycker är bäst om idrott är det här att utvecklas hela tiden, bli bättre och bättre. Och lite grann också det här samspelet med alla andra idrottare. Och bara se hur långt man kan ta sig. Ja. Vad har idrotten gett dig, har du sagt? Den har gett mig mycket glädje och mycket kämparglöd skulle jag säga. Det har fått mig att må mycket bättre både fysiskt och psykiskt än ifall man bara skulle sitta hemma och inte göra någonting. Så den betyder otroligt mycket för mig. Vad skulle du säga till de som inte har kommit in i idrottsvärlden än så länge? Testa på. Det finns otroligt mycket olika sporter. Så man behöver inte hålla på mästare, tennis, utan man kan ha pingis, det finns golf, det finns ju cykling och allt möjligt. Så att det ska finnas någonting för dig. Så det är bara att testa på.